Kalma är en unik produkt utformad för bröstmjölk som gör att ditt barn kan använda det naturliga sugmönstret som han eller hon intuitivt har lärt sig vid bröstet och som kan ge er en längre amningsperiod. Att växla mellan bröst och flaska och viktigast av allt, tillbaka till bröstet igen, har aldrig varit enklare. Efter pumpningen kan bröstmjölken på ett enkelt och säkert sätt förvaras i flaskan. Nappen finns i en storlek och den passar under hela amningsperioden. Flerfunktionslocket gör att du kan förvara både bröstmjölken och nappen på ett hygieniskt sätt. Precis som vid amning flödar mjölken bara när barnet skapar ett vakuum. Kalma består av tre delar som är enkla att sätta ihop och rengöra. Mjölken flödar genom underdelens mitt. Lufttrycket utjämnas genom Kalmas inbyggda luftventilationssystem. Mjölken fortsätter att rinna genom det lilla hålet. Detta förhindrar barnet för att få för mycket mjölk på en gång. Genom den mjuka silikonnappen når mjölken fram till barnet, som lugnt kan äta i sin egen takt. Med Kalma kan ditt barn svälja, andas och ta paus helt naturligt. Det har aldrig varit lättare att växla mellan bröst och flaska och tillbaks till bröstet igen.